God morgon. Nu är det en ny dag och det är tisdag och jag har inga lektioner för en nice för den här lektionen jag hade inställt. Så jag tänkte vi ska göra någonting att äta och det är varmt och fint. Alltså det är redan nu, klockan är typ 11 och det är 22,6 grader i skuggan, vilket är fett nice. Så nu tänkte jag att vi ska äta någonting snabbt. Sen så ska vi göra matte här för att vi har inte, kolla, vi har lite mysigt myspiss här, tror jag. Ska inte det här vara mysigt myspiss och du pluggar lite i hammocken? Jo, det tror jag också, att häng med. Så jag ångrar mig lite eftersom att klockan snart börjar närma sig 12 och vid 13:30 så ska jag träffa mig och sätta glass och sen ska jag åka och jobba, så du hinner inte riktigt äta mat sen, så vi äter mat nu. Så det blir kyckling, någon sås och gud, här är mitt hårstrå. Usch. Det har legat i så länge. Lite ris, lite grönsaker. Så det är så kul. Alltså förr så åt jag aldrig grönsaker. Alltså när jag aldrig... Nu typ började älska grönsaker. Så det är ett plus i kanten med det här. Men nu måste jag hugga in för att jag är fett hungrig. Så nu måste jag plugga matte. Jag ska dock inte sitta ut. För jag orkar inte fixa att ta fram stolstynor och hålla på. Det blir jobbigt. Men jag känner lite... Gud vad ljust det blev, men jag är lite ljust och jag vill inte visa hur stökigt det är mitt i rummet, så det är kaos. Så jag säger bara, kommer försöka visa inte hur stökigt det är, Fredrik, folk kommer döma lite totalt. Vi ska plugga lite matte, vi ska duscha och sen ska vi till Halvars och äta glass. Och Halvars är typ det bästa glassbaren i hela Norrköping, så det blir fett nice. Alltså jag taggar redan nu. Ibland undrar jag så här, vad har jag gjort för att förtjäna detta? Jag går i kyrkan, jag är en trogen liten fin pojke, jag gör inget fel, eller... Fel och fel. Det beror på vad man ser på filmen. Jag gör inget fel. Men ändå, skulle inte jag klara matten? Vad har jag gjort för att få förtjäna att vi har läst om matten? Jag tycker ingenting, men någon annan tycker det. Man bara, fy skäms Gud där uppe. Fy skäms, jag går för till kyrka minst en gång i veckan. Fy! Men i alla fall, vill jag plugga matten nu? Det är statistik, så det är ganska det simplaste delen i hela matteboken. Men ändå, man blir så här. Man hade ju helst inte velat läsa någon matte alls, men man måste tyvärr göra det. Jag är ändå fett stolt över mig själv. Jag hade 19 uppgifter här att göra tills på torsdag när jag ska ha mitt prov. Och jag klarade allting från de standardavviker. Så jag minns att när jag gick i tvåan att standardavviker kunde jag. Men det kan ju vara att det var så länge sedan man gjorde det. Och nu kommer jag inte riktigt ihåg hur man gör det, för att det var för länge sedan. Och jag förstår inte riktigt förklaringen. Så jag ska googla på ett klipp sen så jag ska kolla på när jag kommer hem. För jag minns att det inte var så svårt som jag kommer ihåg att det var nu. För att nu sitter jag där och bara, så jag fattar inte, det är X och S och allt möjligt. Jag bara, va. Så, men då är jag på väg mot Halvars, där jag ska träffa mina vänner, Maja, Hanna och Pontus. Vi ska äta glass, vi ska vara mysigt. Det också kändes det här, så det blir 27 grader. Jag är så lycklig och glad över att jobbet sen jag ska jobba vid 15 har en AC. Annars kommer jag inte överleva. Dock har jag upptäckt att min vloggkamera, den går fel med typ så här 6-7 minuter. Så om ni någon gång kommer reagera på att jag säger att det är klockan är 13, men så är det så här 13.08. Så jag är klockan 13, förutom att... Jag har inte bara, jag orkar fixa om och ställa om. Och sen fick jag något där jättekonstigt meddelande från någon, alltså förut. Alltså jag vet inte riktigt vad som hände. Han bara så skrev så här, för jag höll på med någon förr i tiden. Men nu skrev han igen, och jag bara, han bara, hade du varit så mycket man, eller var så mycket sexigare? Man bara, ursäkta mig, låt mig vara hur jag vill. Jag låter vara dig hur du vill. Jag kommer inte att mobba dig för du är typ 2 meter. Du är typ enda person jag någonsin har verkligen kommit upp och bara, hej, jag känner mig kort. Ja, men det där, nu förstod jag, mina vänner känner sig alltid när jag är den långa som de måste kolla upp på. Men nu kommer jag den som bara, hallå. Nej, så man bara, men alltså ursäkta mig, vadå? Liksom typ när folk bara skriver sen man håller på med förr, bara, men Fredrik, har du gått upp i vikt? Har du blivit större? Man bara, fuck you bitch. Gud, jag råkar inte gå jättefort, alltså jag brukar vara här typ någon minut innan, men jag brukar vara här 6 minuter innan spåret kommer. Så att, vad gör det om 100 år? Jag sitter här i skuggan, njuter och bara tar vara av solen. Alltså det är så olagligt varmt, alltså det ska vara mot närmare 30 grader flera dagar i rad. Alltså 27, 28, 30, 31, 28, 26, alltså vad händer, vad sker? Och sen har man ingen pool heller, och så liksom, jag har inget körkort, så jag kan inte komma till någon sjö heller. Så jag får typ våldgästa någon som har bil och körkort, alltså det här går inte, men jag ska ta glass i alla fall. Jag hoppas att det svalkar mig lite grann, men det känns ju som att det är typ det populäraste stället i Norrköping. Så kommer det vara fullt med människor, men så det lär vi märka. Vi märker, ibland så upptäcker jag att jag pratar på så fort. Som ni märker, så alltså, ibland, precis som jag pratar, det är typ så jag ska prata i en vanlig fall, men nu kör vi. Man kanske är ledig från skolan, men har man kakor i skåpet så finns det en anti-anledning att komma hit. Liksom, man ska njuta medan livet finns.
Fast jag vill ha Maja och Hanna och Pontus också. Hej. Jag vill ha en sommardröm. Jag tar en burgare. Nu ska vi se livets glass. Det här är sommardröm. Livets glass. Det är för mycket glass. Fan, jag tappar en jordgubbe. Jag tycker inte bry mig om 3 sekunders seger, den är tappad. Men livets glass är heller det godaste man någonsin kan äta. De här sorbetsakerna var jättetråkiga, men vad gör det om 100 år? Tänker du äta den, Hanna, så är du snuskig? Den är... Ät den! Nej! Jag hade gjort det, jag tycker inte tolerera någon äter den. Tänker vad mot det då? Allting är så oklart. Ja, vi gick in på det igen. Bara för de här ska spela Warfield mot varandra. Vi vill spela Warfield. Liksom, det är min ledig dag. Behöver jag vara på skolan? Tydligen. Jag ska ändå snart gå och jobba, så är det 100 år, så de här små nördar får vi sitta här och... Stå då, vi är på väg mot skolan. Nej, vi går från skolan. Fast jag har ändå varit ledig, men jag har ändå varit här. De bara, vi måste ladda mobilen och vi måste få allting och det finns wifi. Man bara, ja, det finns wifi. Så vi ska gå och jobba 15 till 18 eller 15 till 19, inte riktigt när, eller hur? Men vi ska jobba, tjäna pengar, det blir fett nice. Det finns, ja, jag hoppas att det är jordgubbe kvar från igår, för då skulle jag önska leva livet. Nu ska vi se, jag har rekommenderat att jag skulle testa det här maxet av min kollega, så nu ska vi testa det och se om det blir bra. Lär vi märka sig. Men jag tror det blir jättebra, jag ska bara fixa mitt hår lite snabbt. Sen ska jag jobba om typ några minuter, så vi hörs och syns sen efter jag har jobbat, så puss. Så då har jag fått min gåva som jag fick när hon från Bare Minerals var här och hade någon föreläsning om hudvård. Det finns jordgubbar att äta eftersom att alla våra frisörer säljde för minst 600 kronor i timmen i veckan. Minst 600 kronor i timmen förra veckan, så det var fett nice att du sitter och äter här. Vad behöver mat? Alltså, även att jag går nu i skuggan och klockan är typ 27 på kvällen. Vi ska kolla. Oj, vänta, vad händer nu? Om någon gillar mitt blogginlägg, det var mycket mysigt i alla fall. Men det är SMH alla snabbare. Alltså 26 grader, jag är fortfarande på mina långbyxor. Alltså, jag känner, jag orkar inte byta till shorts. Alltså det är fett skönt med shorts, men alltså... Bara ta till spåret, gå från spåret hem, alltså vem orkar det? Inte jag, för jag kommer ändå byta om till mjukis sen, men vi är på väg hem, vi ska gå och bara nysa, njuta. Då ska vi ha macka, så vi har skogaholms här, så ska vi sticka i smör, ta i lite det här. Och sen bara för att ta fram ketchup, det är fett oklart. Vi ska inte ha ketchup, inte bak med ketchupen. Jag vet inte vad jag gör, men vi ska göra macka för att det ska bli gott smärligt. Så jag kan inte bara äta yoghurt på en hel dag, eller kanka nu, men jag måste göra någonting mer mättande så att värma mackor blir. Så det börjar dra sig mot kvällen och klockan är, vad är klockan ens? Klockan är 21:10 och jag tänker så här, alltså jag ska duscha, sen alltså, fixa lite skolarbete, redigera vlogg och så. Sedan ska vi sova och den här som jag fick gratis, eller jag fick gratis eftersom att hudvårdstjejen var hos oss. Men jag känner, den här måste jag slut först så att ni ser hur mycket det är kvar så att... Ja, men det tog ju sagt en säkert ner för att han sätter ansiktet varje dag, men det blir nog bra. Och på torsdag ska jag gå på kurs, eller alltså så här hudvårdskursken. Och hon, och min chef sa att det brukar vara feta goodiebags då. Och jag bara... Nej, men det blir nog säkert jättebra så att vi säger så här. Jag avslutar nu, jag måste duscha. Eller först måste jag gå på toa, sen ska jag duscha. Så puss och kram, glöm inte bort er, älskar er. Puss, puss.